Jag ska tala 4 månader om Guds rike. Alla har väl förmodligen hört någonting sägas om Guds rike under årets lopp. När du har varit i olika kyrkor och du har läst din bibel. Ändå tyckte vi att det var väldigt viktigt att ägna hela veckan åt temat Guds rike. Och det är väldigt enkla skäl. Temat Guds rike går igenom hela Bibeln. Det är den röda tråden genom Bibeln. Den stora historien som Bibeln berättar är historien om Guds rike, hur det ser ut. Där Gud regerar. Det är den stora berättelsen. Den innehåller så oändligt mycket. Ja, den innehåller allt det som Bibeln berättar. För Bibeln är Guds ord. Det är givet till att vi ska förstå vem Gud är. Och den återberättar för oss vad Gud har gjort för oss. Hur han har skapat oss. Hur han har frälst oss. Hur han har skänkt sin heliga ande. Och lite grann öppnar den bilden av hur det ska se ut en dag när vi får se Gud i sin härlighet. Och när det verkliga livet bryter vi igenom. Och jag funderar så mycket på hur det där verkliga livet ska se ut. Gud ska torka alla tårar. Alla tårar. Det finns ingen sjukdom. Det finns ingen nöd. Det står att träden ska ge frukt 12 gånger om året i all evighet. Och vattnet som strömmar här är friskt, gott, vin och vatten för oss i all evighet att festa tillsammans med konungarnas konung och herrens herre. Hur ska det bli? Strålande skönhet. Och då är universum bara en liten detalj. Och där är fadern och sonen och den helige ande som alltid har funnits. Alltid har älskat varandra och valt utifrån sin kärlek att skapa jorden och människan och allt det materiella vi ser. Men också det osynliga som vi inte ser. Änglar, kerubin, serafimer. Åh, vilken färg och vilken skapande. Och vilken glädje i all evighet. Och vi kommer att vara skapande. Jag tror det. Jag tror att människor som har tyckt om att snickra på något sätt och bygga något hus där i någon del i universum eller icke-universum som ännu inte har byggts. Och de som tycker om att dansa, de får dansa. Och vi som tycker om böcker, vi har ett hörn där vi får sitta med filosofer och prata om sånt som är viktigt. Och det finns en barista. Ja! Jag är övertygad om. Eller hur är det, Nika? Ja, det är bra. Himlen kommer att bli underbart. Det är platsen där vi möter Gud. Och vi ska få se honom sådan som han är. Nå, denne Gud har skapat oss till sin avbild. Vi är hans ikon som det står på grekiska. Det betyder ikon, avbild, en spegelbild av honom. Det är lite märkligt att tänka sig när man vaknar 3 som jag gör och går till spegeln och tittar in i den och tänker, jag är en avbild till Gud. Det är inte riktigt det man tänker på, men det är sant. Efter 2 koppar kaffe kanske man får lite känsla för det. Men det är lika fullt sant. Någonting förfärligt har hänt, berättar Bibeln. Och det är att människan har fallit ifrån sin härlighet. Därför ser vi inte omedelbart att vi skapade det han sa till. Bibeln berättade i berättelsen om vad som hände i paradiset då människan bröt sin
sin rättighet genom att Adam och Eva tog av det som var förbjudet. De åt av kunskapens träd. Man kan tänka, är det rättvist att två människors synd ska drabba oss alla? Det var ju inte vårat fel. Det var ju de som gjorde det. Men vissa handlingar är sådana att de har konsekvenser nu och de har konsekvenser för nästa generation och för 10 generationer framåt. Och alla vi som är medvetna om våra familjers historia, vi vet att så är det. Det hände saker 2 generationer tillbaka och vi betalar priset för det på olika sätt i vår generation. Och så är det med Adam och Eva. De är våra förfäder och deras beslut påverkar resten av människans historia. Fanns en person till där, Lucifer, lovsångsledaren, som på något märkligt sätt fick en tanke i sitt huvud, berättar profeterna. Jesaja, Ezekiel berättar att någonstans i hans tanke, när han ser Gud, så tänker han det otänkbara. Jag ska bli lik Gud. Det är otänkbart. Ingen kan bli lik Gud. Men Lucifer tänkte den tanken och där föll han från sin härlighet. Och Bibeln berättar att från den punkten så föder den, det upproret föder i det osynliga ett uppror som pågår bakom kulissen där fallna änglar ägnar sin energi åt att skada, döda, förgöra Guds skapelse. Bland annat man och kvinna, människan, du och jag. Och Adam och Evas fall var inte en olyckshändelse utan det fanns en tanke bakom som gjorde att de valde bort Guds härlighet. Men Bibeln berättar att Gud inte sitter och tittar på och låter det här hända utan att svara på det upproret. Han lyfter Adam och Eva ut ur paradiset och låter dem inte äta av livets träd för att de inte ska leva i evighet. Men han ger ett hopp om evighet. Han svarar på ormens uppror. Och han säger, en dag, säger Gud till ormen i första Mosebok 3, så kommer han som kommer att trampa på ditt huvud. Han kommer. Och det är den första profetian om Messias, om sonen som kommer att träda fram. Och det ger oss en viktig pusselbit. Den berättar för oss att vad som hände när Jesus, Guds son, Messias, kom hit till jorden. Det var förutänkt. Det var förutbeslutat. Långt före jordens skapelse. Det är svåra perspektiv för oss människor att förstå. Men Gud hade tänkt att försona oss med sig själv. Att frälsa oss. Och han gör det. Han trampar på ormens huvud. Dör i vårt ställe. Och där brister Guds hjärta på något sätt. Så mycket älskar Gud att han ger sin enda son till försoning för oss människor. För att du och jag, varje människa på jorden, ska få evigt liv. En oerhörd tanke att Gud i sin härlighet väljer att komma hit och bli som en av oss. Och när han träder upp och börjar sin verksamhet innan korsfästelsen, innan försoningen, innan uppståndelsen, innan utgjutandet av den heliga ande, så berättar evangelisterna att han predikar budskapet om Guds rike. Han berättar att Gud har en frälsningshistoria som han genomför. Det är inte så att vi är utlämnade, utan Gud är för oss. Och han verkar på
för oss genom hela historien. Han verkar på alla plan. Oerhört. Han har skapat oss, han vill oss i mötet mellan min mor och min far, i deras kärlek. När jag blev till, när du blev till, då fanns Gud där och sa, jag har tänkt dig långt innan jordens skapelse. Då var du en plan, en tanke i mitt hjärta. Och jag har längtat efter den dagen då du skulle födas. Det är så oerhört. Och ändå finns det människor som aldrig berörs av Guds kärlek, eller ser den eller förstår den. Jag tänkte igår när jag gick och tittade på Bäsingen här. Det är vackert här i Fåkärna, eller hur? Sjövitt, det är vackert. Så jag tänkte, hur kan man se det här och säga att Gud inte finns? Hur kan man titta upp på stjärnorna? Hur kan man titta på sanden? Och hur kan man titta in i sin älskares ögon eller sina barn, sin familj, sina vänner? Se kärleken och ändå inte se Gud. Hur kan man? Men det finns så många människor som inte vet någonting om Guds rike och som inte bryr sig. Och de tänker, om Gud finns, då är han långt borta och han sitter och tittar, men han bryr sig inte. Så tänkte man förr. Många religioner har en sån gudsbild, men det är inte den kristna bilden av Gud, tvärtom. Bilden av Gud som kristna har, den är färgad av hur Gud går in och bryter in i människors verklighet och ändrar den verkligheten. Och det är temat den här veckan. Det är Guds rike. Det är att Gud är på nu och Gud kommer att bli på. Jesus, och du kan gå med mig till Markus, det första kapitlet. Där berättar Markus att när Jesus hade döpts av Johannes i vers 12, när från 9, så Markus kapitel 1, vers 9, så när han stiger upp ur dopvattnet så ser Jesus himlen dela sig och anden kommer ner över honom som en duva och en röst hörs från himlen och den säger, du är min älskade son, du är min utvalda. Alltså han är Messias, han är kungen som träder fram. Och så berättas det i vers 14 att när Jesus kommer till Galileen så förkunnar han Guds rike. Guds rike, det är hans budskap. Och han säger så här, Guds rike är nära, omvänd er och tro på budskap. I torsdags så hade vi bön för väckelse hemma i vårt hem. Vi försöker träffas på torsdagskvällar och be. Och i torsdags så kom någon, fick ett kunskapens ord. Vi ska gå ut, vi ska ta en palm, vi ska ställa oss på Forumtorget eller någonstans. Och där ska vi predika 3 minuters predikningar till alla som kommer förbi. Klockan 9 på kvällen. Det finns folk i Uppsala som är ute klockan 9 på kvällen, särskilt unga människor. Och vi åkte ner dit och så ställde sig 4 stycken på en liten pall och började predika. Rakt upp och ner bara. Man behöver inte tillstånd så länge man inte har en sån här i handen. Utan man får predika som man vill i Sverige. Och det är bra. Och jag stod och lyssnade på predikan. 3 minuter. Den handlade om det här. Jag predikade inte själv utan det var några andra som predikade. Det här var grejen. Jag har mött Jesus. Det här är vad han har gjort för mig. Du kan möta Jesus. Han kan göra minst lika mycket för dig. Vill du inte ta emot Jesus? Det var ungefär sammanfattningen på 3 minuter, 5 minuter. Det är människor som går förbi och de bryr sig inte. De där konstiga människorna. Vad är de berättar om? Andra stannade till. Några stycken satt i ett hörn och de satt och lyssnade på budskapet.
inte riktigt verkar så intresserade som de var, men jag såg när jag stod och tittade, det fanns hopp i deras ögon. För grejen är, när budskapet om Guds rike går ut, då måste människor reagera på något sätt. De måste välja att lyssna eller välja att gå förbi. Man kan inte vara oberörd om budskapet om Jesus eller Guds rike. Det går inte. Men man kan säga, jag vill inte höra. Jag vill inte ta emot det du berättar. Eller jag väljer att lyssna. Alla vi som är ute på gator och torg och försöker förmedla detta budskap, vi vet att människans hjärta, det är ett märkligt ting. Det kan förhålla sig helt neutralt. Förra söndagen, så hade vi har på söndagen så ute i stadsparken och vi har picknick. Någon predikar, någon leder lovsång. Sen ber vi för människor. Så vi står vid en stig som går förbi stadsparken och så säger vi, hej, vill du ha en gratis bön? Ja, det går bra. Vi har kommit på att förbön är ett ord som inte fungerar. Och i alla fall, en del säger jag, många går förbi bara, va? Nej. Det är inte så särskilt uppmuntrande att vara gatupredikant. Eller vara stigpredikant, det är svårt. Man undrar vad som hände när Jesus stod där. Hur reagerade människor på honom? Var det någon skillnad på hur de mötte honom? Jag tror att många mötte Jesus precis på samma sätt. Men de som lyssnade, deras liv förändrades. Och sen var det så att Jesus självklart gjorde som så att han hade med sig Guds auktoritet. Han hade Guds ande inom sig, säger Lukas, så att han kunde bota. Han såg vad som hände i människors liv. Och förra söndagen, när jag då var ute i parken, så såg jag en man där borta som gick och plockade tomburkar ur där de låg på marken och i behållaren för det skräp förstås. Och så jag tänkte, jag måste gå och prata med honom. Han är nog intresserad av Guds rike. Så jag går fram till honom och säger, hej, jag heter Hans. Jag kommer från en liten kyrka som heter Mosaik. Och vi är här och berättar om Jesus och ber för människor. Är det någonting vi kan be för dig? Jag är en fattig man. Fattig man. Åtminstone såg han ut så. Jag vet inte om man kan tjäna mycket pengar på att plocka tomburkar, men förmodligen inte var min slutsats. Och han var lite sjuk, så han ville ju titta på mig. Och han säger så här till mig, jag vet vad ni vill. Så här, ja, vi vill presentera Jesus, han är goda nyheter. Ja, jag vet hur ni gör. Jaha, så här, vad tänker du då? Ja, jag vet inte om det vi gör. Ja, men så, känner du Jesus? Nej. Vet du hur man blir en kristen? Nej, och så går han iväg. Och jag försöker verkligen vara så snäll jag kan och se så trevlig ut jag kan och få chans att berätta om vem Jesus är. Men han vill verkligen inte höra om mig. Det kan ju bero på att jag ser skräckinjagande ut eller vad det nu kan vara. Men jag tänker det. Och om det yttre avslöjar någonting om ditt inre, om det gör det, Så varför vill du inte lyssna på det jag har att säga? Varför? Ja, han gick vidare. Jag bad ju för honom. Och jag hoppas att få möta honom. Man tänker, så människor som har det svårt, borde inte de vilja lyssna på budskapet om Guds rike? Ja, det kommer väl en punkt när det inträffar. Men min poäng är mer det här. Att ibland blir det så och ibland blir det på det här sättet. För några år sedan, förra gången jag bodde i Uppsala, så var jag ute varje lördag och pratade med människor om Jesus. Jag delade i traktater, pratade med människor. Och den här gången är vi i Sankt Pers torg. Jag står och talar och så kommer det fram en man som kommer från Iran och pratar farsi. Engelska. Jag ser på honom att han inte kommer från Sverige.
Och han berättar för mig att han är missionär. Och jag berättar att jag är också en sorts missionär, fast inte på heltid, men på fritid så är jag ute och berättar om Jesus. Och han börjar berätta om sin tro. Han är missionär för en religion som heter Bahai. Och jag berättar då att jag är missionär för Jesus. Och vi pratar med varandra. Och det blir som det ofta blir, som den här situationen jag berättar om, att orden är inte sådana som går rakt in i hans liv. Utan det går förbi. Han vill inte lyssna på mig, och egentligen ska jag vara ärlig så vill jag inte lyssna på honom heller. Utan jag vill berätta om Jesus, och han vill berätta om Bahá'u'lláh och hans undervisning. Så efter några minuter så förstod jag att det här kommer inte hända så mycket, men jag försökte säga att Jesus var före Bahá'u'lláh. Och då sa han, Bahá'u'lláh, han kom efteråt, så han har fullbordat undervisningen. Ja, var ingen lyckad möte. Jag blev jätteglad när Maria kom och ställde sig bredvid mig. Mannen, jag, Maria, och ställde sig bredvid mig. Mitt i min förkunnelse, jag står och berättar att Jesus är enda vägen till Fadern. Han är uppenbarelsen av Guds herre. Och Maria står där och hon ber tyst. Jag tänkte, vad bra, för nu kanske orden kan gå in. Och det är så jag tog sats igen och försökte verkligen att predika för henne. Han står där och han ser, ja, kanske lite, nej, inte så mycket intresserad. Men jag hoppades på det. Men han var jätteintresserad när hon börjar be högt i tungor. Och jag har ju läst i Bibeln att tungotal ska man kanske inte hur som helst om man inte har ett nytt språk. Så jag försökte liksom ta intresse från Maria. Hej, nej, du ska lyssna på. Men han lyssnar på Maria. Därför att, förstår jag efter en minut, jag ser hur hans ögon blir större och större och vill lyssna på henne. För hon bär ord som Jesus gjorde. Rakt in i människors liv med Guds auktoritet. Och rakt in i hans liv. För jag förstår plötsligt när jag står där att hon pratar farsi. Hon kan inte ett ord farsi. Det är apostlagärningarna 2. Guds ande har kommit över henne och hon pratar hans språk. Och han förstår att hon talar hans språk. Farsi. Och jag har ju läst många gånger om den här historien, så jag borde ju veta i Apostlagärningarna 2 att så här händer det när Guds rike kommer. Men jag hade ju aldrig varit med om det, så jag tänkte, sånt händer väl inte det jag går fram. Och det var inte mig det handlade om, utan det var Maria och honom. Men det var fantastiskt att stå där och inse att min predikan bara sjönk ihop som en groda ner till marken. Men hon tog över och hon predikade rakt in i hans liv, och det var underbart att se, och mina ögon blev så här. Och det var hans också när han förstod. Hon kan inte mitt språk, men hon talar. Och ett ord förstod jag, Jesus. Det var bra ord, jag visste att hon berättade om rätt sak. Och det var ännu bättre när han började svara, så hon pratade i 5 minuter fram och tillbaka. Absolut fantastiskt. Och så avslutas det med att jag ser någonting profetiskt. Jag ser hur det går en pil ifrån Maria, som hon, inte bokstavligt förstås, men hon, jag såg det i min ande. Det gick en pil från hennes mun rakt in i hans hjärta. Och jag, men jag kunde se det fysiskt. Han träffade Guds budskap. Guds rike är nära. Det kan hända var som helst. Det kan hända med människor som plockar tomburkar eller sitter på gatan eller ute och joggar, eller du är hemma i din lägenhet eller på ditt jobb. Men det kan också hända, det kan hända precis var som helst, och det kan hända med sån kraft att Gud kan bryta in mitt i det som händer och använda vem som helst, mig, dig, Maria, vem som helst. Och plötsligt så talar det språk som du inte har kunnat förut. Och plötsligt går budskapet rakt in
Därför att Gud vill uppenbara sig med auktoritet, för han är konungars konung. Han kommer att uppenbara vad det betyder allt mer genom historiens gång. Och det mest genombrytande han har gjort för att avslöja det, har han gjort i Jesus Kristus. Gud tar ställning med budskapet. Och Gud tänker se till att människor överallt får höra evangeliet. Jesus sa att alla riken ska få höra budskapet. Alla språk, alla folk ska få höra riket innan änden kommer. Vi lever i en märklig tid. 2025, alltså om 14 år, så kommer allas nu talade språk, åtminstone revisionen, till exempel i en missionsorganisation som heter Wycliffe, att alla språk ska få sitt språk alfabetiserat, så man ska få det skrivet så att man kan läsa budskapet om vem Gud är. 2025, det är 14 år. Jonas kommer säkert att nämna lite mer om det om en stund. Budskapet går ut. Budskapet om Guds rike. I gamla testamentet, dit jag är på väg nu, och så ska jag nu resten av idag och imorgon åt gamla testamentet, så talas det om Guds rike och bilderna om det som en förberedelse till Jesu framträdande. Och resten av tiden den här morgonen så vill jag bara påminna om en fantastisk och en också lite förfärlig historia. Exodus är den första bilden då Guds rike synliggörs vad det innehåller. En bild på det. Där berättas det om en sorts rike som vi vet mycket om i människans historia. Totalitära diktaturer, stater. Vi vet mycket om det genom människans historia och vad de kan göra. Den totalitära stat som Exodus handlar om, det är hur Guds folk, Abrahams, Isaks och Jakobs folk, hur de hamnar i Egypten under hungersnöden, så räddar Gud dem genom Josef, och så kommer de till Gosen och där stannar man i 430 år. Och från då att vara ett ärat folk, Josefs släktingar, så allt mer förändras bilden av vem de här människorna är. Och efter 430 år så är varje avkomma, alltså avkomma ifrån Josef, Jakob och den familjen, de är slavar. De ägnar sig åt att göra det kroppsarbete som egyptierna inte tycker att de ska göra, utan de är inte fin, så de är slavar när de kan göra kroppsarbete. Och de lider. Och det som händer med lidande människor, det är att de ropar till Gud om rättfärdighet. Gud, fräls oss. Rädda oss. Och Gud hade lovat Abraham att om 430 år, då kommer jag att rädda er ut ur Egypten och ta er till ett lovade land. Och det här folket var i sin historia ett minne av det löftet. Och de ropar till himmelens Gud och säger: Gud, rädda oss. Rädda oss. Gud låter Moses föda. Och då kommer Lucifer upp på banan igen. Och han ser till att alla gossebarn utom Moses dödas. Det är förfärligt. Men han vet att en av de här gossebarnen kommer att föra Guds plan vidare. När Moses överlever, som ni vet, genom märkt Guds ingripande, och han hamnar i faraos hov, och han utbildas med de bästa lärarna på den tidens filosofi och på den tidens andlighet och det som egyptierna har. Och de hade det bästa, för de var en supermakt. Men Moses bär också, eftersom han, som ni minns, fick komma till sin biologiska mor och var där under några år. Så han bär ett minne och en relation på något sätt som jag vet att Gud har lovat att rädda sitt folk.
Och Moses förstår att han är mannen som ska göra det här. Så han förs av Gud till en punkt då han tänker ta saken i egna händer. Ni måste stå upp emot förtrycket. Ni är ju Guds folk. Och han tar saken i egna händer. Han dödar en egyptisk fångvaktare och får fly. Och 40 år är han i öknen. Och sen så kommer Gud till honom när han har fyllt 80 år. Och Gud säger: nu är det dags. Och Moses säger: vem är jag? Jag kan inte tala. Jag suttit 40 år i öknen och vaktat djur. Det är varmt. Och jag är gammal. Och jag har inte så mycket år kvar. Vem är du förresten som kallar mig? De har inte haft Guds namn på den här punkten. Och i andra Mosebok kapitel 3 vers 14 så sker en uppenbarelse om Guds riket. För det säger Gud: jag är Javé. Och Javé betyder: jag är den som var, jag är den som är, jag är den som skall komma. Och jag sänder dig att gå tillbaka till Egypten och befria mitt folk. Moses går tillbaka och han säger: får jag något tecken med mig? Ja, säger Gud, när jag träder fram då kommer jag vara med dig. Du kan ju till exempel tänka på att den brinnande buske som talar till dig nu, det är ju ett så bra tecken. Du kan till exempel tänka på att jag talar till dig från en brinnande buske. Det är ett bra tecken. Du kan ju stoppa in handen innanför skjortan du har på dig eller vad du har på sig och dra ut den. Spetälsk, stoppa in den igen. Ren. Det är ett bra tecken. Du kan ju slänga staven du har i din hand på marken och så blir den orm. Det är också ett bra tecken. Moses börjar bygga upp sitt självförtroende och han blir jättetrygg när han: din bror Aron lever, han ska vara din talesman. Han går tillbaka, han går in i faraos hus. Han är ju royal family, så han får gå in där. Han möter farao. Han säger: Gud, Javé har sänt mig. Men totalitära diktatorer har inget intresse av att lyssna på andra makter. Och de ställer sitt folk i en förfärlig situation, för de fattar beslut som påverkar. Och nu reser sig farao förstås emot den Gud som kommer och säger: jag är kung. Vem tror du att du är? Han tänker ju att han är Gud. Själv farao. Så Mose får gå ut, Aron får gå ut från honom utan att få något löfte. Han säger: istället ska jag förslava er ännu mer. Och ropet kom upp: Gud, hur kunde du skicka Moses? Rädda oss bara, gör det genom ett mirakel så att vi allihopa förs ut bara. Visst kunde Gud ha gjort det, men han ville att de skulle se hur hans räddning gick till. Så han förhärdar faraos hjärta. Och det är viktigt. Han gör det medvetet. Och när farao är varnad så berättar Bibeln för oss att i 10 stycken mäktiga under så räddar Gud sitt folk ut ur Egypten. Och faraos beslut och hans rådgivares beslut och religionens ledare, det de dyrkar i Egypten, de leder sitt folk till absolut katastrof. Men Gud tillåter det här därför att han tänker nu träda fram som den kung. Han är i Guds rike. Och nu, det här är viktigt. Han gör det därför att Exodus, uttåget, berättar för oss att Gud tar ställning för dem som är förslavade av synd, av ondska, av övervåld och övergrepp. När vi hör på nyheterna om vad som händer och människor är förslavade av olika saker,
När människor råkar ut för smärta och råkar ut för övergrepp, så tro inte att Bibelns Gud beskrivs som neutral långt borta. Han beskrivs som aktivt verkande mot de krafterna. För alla de krafterna kommer ur Satans sätt att tänka och förtrycka och skada människor. Så när människor råkar ut för drogberoende eller sexuella övergrepp, eller människor misshandlar varandra psykiskt eller fysiskt, eller människor går till krig mot andra människor och förstör deras liv, så står Gud på offrens sida. Vi måste förstå det. Exodus berättar om hur Gud tar ställning mot ondskan för de som är offer. För han är kung. Han är kung. Och varför kommer gospeln och är som levande kraft i vår kultur? Jo, det beror på att här har människor hört som har varit slavar att det finns goda nyheter. Gud är emot slavägarna. De behöver omvända sig och sätta sina offer fria från slaveriet. Satan behöver befrias från att ha människor under sitt slaveri. Han behöver dömas. Som Egyptens faro måste dömas. Och jag ska snart överlåta till fikat och fortsätta i honom. Men i första från andra Mosebok, Exodus 7, vers 20, så berättas det om den första av de här frågorna. Så tar Gud ställning inte bara mot farao, utan att ta ställning emot de gudar, den livstolkning de har, och säger så här: den gud som fanns där, som var Nilens gud, som heter Hapi, jag måste titta på min anteckning, så låter Gud Nilens vatten förstöras och bli blod. Det var Gud är starkare än den gud som förtrycker dem genom att de tillber Nilen som gud. Andra exempel på det här är i kapitel 8, vers 6. Det är guden Hekit, en kvinnlig gud som har fruktsamhet. Och hon dyrkades i form av en padda. Och då skickar Gud paddan som en dom över folket. Men också för att Gud är starkare än Hekit. Det är Gud som är Gud, det är inte fruktsamheternas gud Hekit. Utan det är Jahve som är Gud. Och han dömer deras dyrkan av fel gud och den demon som finns bakom det. I tredje exemplet, femte exemplet är i femte domen är i andra Mosebok 9:3 och vers 6. Den nämns tre gudar, Apis, Iris, Ammon, som är tjurar och kor. Och Gud dömer dem, därför att det är inte sanna gudar. Jag vet som är Gud. Det sjunde exemplet är när det blir mörkt i Egypten. Ra är solens gud. Och när det blir absolut mörker över Egypten, då visar Gud att det är han ensam som råder över sol, ljus och mörker. Han råder över Ra som de dyrkade som den högsta guden. Och det värsta exemplet och det starkaste exemplet på Guds makt och Guds dom, det är den tionde plågan, nämligen i Exodus kapitel 12:29, där det berättas att Gud dömer den förstfödde i hela landet, men framförallt faraos förstfödde son. Och de dör. Och ni vet att de som hade blod struket på dörrposten, de blev räddade. Blodet räddar. Men den förstfödde dör i faraos familj. Den förstfödde dör. Tänk man, varför drabbas farao? Han har förslavat. Han dömer, han tror alla makten. Men lyssna, det här är viktigt. Farao tror att han är Gud. Han tror han. Men Gud träder fram, så döms den otron och den sataniska tron.
Och Gud tar ställning för sitt folk och säger, det är bara jag som är Gud. Och det skriet som kommer ur Egypten den natten, på 430 år, på dagen sedan löftet gavs till Abraham, den natten då driver egyptierna ut Guds folk till sin framtid. Den natten, 430 år senare, så driver de ut folket och säger, ta silver, ta guldet, gå ut och tillbe. Förlåt oss, vi har gjort fel mot det. Det klarar slavarna, gospeln, som var förslavare, hittar meningen här. Gud kommer att sätta oss fria. Gud är konung. Han kommer att träda fram. Och det är budskapet i Gamla testamentet. Amen. Det ska vara beskrivet kaffe och så kommer ett seminarium.